5-mile separation for dip down. Roger. Roger that. 30-degree offset now. Bogies bombar det här sjukhuset som man gäller i Afghanistan. Det är samma sak i Afghanistan. Ja, tack. Tack så mycket. This was not just an attack on our hospital. It was an attack on the Geneva Conventions. This cannot be tolerated. These conventions govern the rules of war and were established to protect civilians in conflicts, including patients, medical workers, and facilities. Vad heter du? Jag heter Sumbulmir. Och varför står du här? Jag står här idag för att jag är emot bombningen som skedde i Kunduz i Afghanistan på ett sjukhus. Där flertal läkare, vårdbiträde, sjuksköterskor och många patienter dog och skadades. Vad skulle du vilja se utav vad Sverige gör? Jag vill att Sverige är med och stöttar framförallt afghanska folket. Se till så att det blir en utredning för en rättvisa när det gäller alla plan i Afghanistan. Det har varit väldigt tyst i så länge. Det är ingen som vet vad som händer i Afghanistan. Och jag står här personligen för att sätta ner foten idag. För jag vill att alla ska bli uppmärksammade. Och speciellt just den här händelsen på ett sjukhus i Afghanistan. Nu är det ju idag också 14 år sedan man gick in i Afghanistan. Vad tänker du om det? Jag känner att det aldrig får ett slut. Ja. Och jag vill att det ska ta ett slut. Precis. För alla måste få lite lugn och ro i sina liv. Alla förtjänar, alla är människor och jorden är till för alla. Tack. It's the story of many patients who say they'd gone there for treatment only to find themselves under fire. There was no place to hide. My father dragged me to the basement. At daybreak, troops came and took me out. In Afghanistan, the surgical facilities are very, very poor and very few. So the risk is that the entire areas remain unserved. Varför står du här? Jag står här för att vi har en evenemang om den där Kunduz bombattacken från USA i sjukhuset. Därför vi är här. Vad tycker du om det? Ja, jag tycker att det är fruktansvärt. Man kan inte förklara det för det var bara för grymt mot folket och mot sjukhuset. Så det, på en sidan de säger att vi bygger sjukhus, men på andra sidan de bara kommer och bombar sjuka människor och personalen i sjukhuset. Det är inte rätt alls. Det är inte rätt, men vi måste göra något åt det. Vill du kräva någonting av svenska regeringen? Ja, självklart. Vi gör det för att de ska vara lite uppmärksamma om det saken. In the city of Mazar-e-Sharif, casualties are away from danger, but still in shock. Doctors were about to take me to an operating theatre when the bomb hit. There were flames all around me. I saw patients and doctors burned to death. Vad heter du? Jag heter Lauren Saharmir. Varför står du här? Jag står här för att uppmärksamma alla om bombningen i Kunduz i Afghanistan, sjukhuset där då. Det var väldigt många som dog och det ska utredas. Vad skulle du vilja att hur skulle du vilja att Sverige gör? Tar del av det och kräver utredning. Ja.
Nej, det är inte okej. Det är oacceptabelt så att det måste utredas, absolut. Vad tänker du om de 14 år som har pågått nu när det gäller kriget i Afghanistan? Det är hemskt. Afghanistan har varit i krig i så många år. Just. Mer än 14 år. Ja. Så att, föreställ er och födas, bli uppväxta i krig i så många år. Ja, det är förfärligt. Det måste stoppas. Vi måste vara eniga allihopa om att få stopp på detta. Tack. Och därför är jag här. Ja. Tack. Läkare utan gränser kräver en utredning efter en bombning som skedde i Afghanistan. How mainstream media has failed to tell the truth to the world. The war is going on. It is deteriorating. Both the International Red Cross as well as the United Nations have reported an increase in civilian casualties over the past few years. So it is getting worse. It is definitely not tailing down. And I think Americans need to know that their taxpayer money is going to a war that is worsening. Jag har läst om det och bekymrat mig för det. Jag läser gärna igen. Det är bra. Tack så hemskt mycket. Det är så oerhört viktigt. Läkare utan gränser kommer inte att ge sig. De kommer inte att ge sig. Det är en Nobelpristagare, en fredspristagare som bombar en annan fredspristagare. Det är något så fullständigt vidrigt. Ja, det är fullständigt absurt. Och de behöver hjälp för att uppmärksamma alla. Ja. De kräver också att ett sjukhuset ska byggas upp igen. För 1 miljon människor i Kunduz saknar alltså nu trauma- och akutsjukhus. 1 miljon. Ja. Det är obekant hur många, alltså 20, det har ju siffrorna varierat. Många läkare. Patienterna brändes ju till döds i sina bäddar. Det är så fruktansvärt. Ja. Nej. Tack. Ja. Tack. Så lycka till. Vad heter du? Jag heter Jan Wiklund. Varför står du här idag? Jag står här därför att efter 7 år så har jag lärt känna Afghanistan på djupet, även om jag inte har varit där än. Jag hoppas innerligt att få komma till Afghanistan, till de vänner som jag känner där. Och det som har hänt med bombningarna i Kunduz är så fullkomligt genomvidrigt så att vi kan inte låta detta passera. Där som man kröner 14 år utav ett helvete med dessa bombningar. Vi får inte låta oss bara totalt nonchalera detta. Afghanska liv är lika mycket värda som alla andra människors liv. Och vi får i väst inte låta locket ligga på. Afghaner är fantastiska människor. Jag har lärt känna dem in i hjärtat. Och jag förstår hur innerligt väl man behöver fred, mänsklig solidaritet ifrån hela världen. Tack så mycket. Tack. Det här är alltså en aktion som ju pågår över hela världen. Just idag. Ja, men det här är inte det här är utanför. Nej, det är fortfarande sjukhus. Ja, men vi har i alla fall lyckats få uppmärksamhet. Ja, absolut. Men har du fått tillstånd, eller? Nej. Nej, vi har inte dem, men det... Nej, men då skulle jag vilja be att vi har ett generellt förbud mot allting. Reklam, försäljning. I alla fall så är det större krigsbrott att bomba ett sjukhus i Kunduz än att stå här. Men precis, men vi måste vara konsekventa här. Yes. Det har ingenting med er. Nej då. Alltså jag skulle göra till att vi Men vi blir inte arresterade i alla fall som de blir i USA när de går in i kongressen och så vidare. Of the victims' families. Will you take these petitions? To be clear, the decision to provide aerial fires was a U.S. decision made within the U.S. chain of command. A hospital was mistakenly struck.
We would never intentionally target a protected medical facility. In closing, the challenges before us are still significant. An extremely tough fight the Afghan security forces continue to hold. They've remained resilient. امشب ز پشت ابرها بیرون نیامد ماه بشکن عمرا ماه من بیرون بیا امشب Berg kan inte nå berg. Bara människor kan nå människor. Afghanskt ordspråk.